بابان ئەگەر شتەکە لەسەر پارە وەستا بێ پارەمان پێیە پارێکی چاکیش وەک من ژۆر گوت بڵێنجە پارەمان پێ هەوڵێکەوەیە سەری گرت سەری گرت زین چمەلێ لەوە کاکات ئەژدەری شارەزات باش ئەوڵەش دەین بەدووتێ خەڵکە ناسێ دەربازە دەیکە ئامادەیە باڵتاوەکەشی لەو دیوە من دەپاش دەکەنێ بڵێن دەزانم چاولێتی هیوە دابەشکردن و جیابوونەوە لە ناوچەوانمان نووسراوە نیشتیمانە پارتە پارتە کراوە خێزانە هەریەکەی بۆ لایە من و تۆش تەمەنی مناڵیمان بێکەوە بەسەر برد ڕێگایەکی دوور و درێژمان بێکەوە بڕ گەلێ برادەری وەک شێرکۆ و سیامەند و کارۆخمان جێهێشت ئێستا ژەوێ پێک بڵێن بە ئومێدی دیدار ئەوە لەکوێن یاددانە دڵمانجا پێدەت چۆنتان ئەگەڕێت کاتم جا بۆ ویستنە ویستنێ چواردە چوونەت لە دەرەوەی سۆدرهامنە ئەتر بۆ خۆتان لێژانە بنووسە براکەم تۆ چۆرمان بۆ خۆت تەحمل کردووە ها چوار باشکەش تەحمل بکە خاوی چییە بەڵام تۆ توانی نامان بۆ بنووسی ها بەم ئەدرەسە توانی بۆ خۆتان ئاگادار یەکتر بن ئەمە ئەدرەسی کاتیوە باشە باشە برا دەفەرموندەی ڕاستە بەخۆتان باشە مامەش بکەن دوای وەرە بێ کاتە بێ خواافیز Vi ska flytta till Ljusne. Är ni klara? Hallå? Är ni färdig? Ja, ser det ut som? Ja, det ser helt färdigt ut. Jag lagar bilen. Ska vi åka då? Jag är ledsen. Jag är lite trött. Det är ingen ledsen alls då. Nu vet du väl att jag är... Men du vet att jag har fått ett bättre jobb uppe där. Mm. Det är inte så farligt.
Du får säkert nya vänner där uppe. Okej. Det är inget ont än. Nej, det är bra. Moa. Moa! Moa! Vad sa du? Vi ska åka nu. Men vi ska åka långt idag, Moa. Hur många timmar? Akta dockan! Förlåt, gumman. Förlåt, kan jag blåsa? Det räcker. Räcker så? Men sluta. Gå. Gå och sätt dig. Pappa är knäpp, Moa. Hej! Hej. Vad söt du är. Vad heter du? Jag heter Kian. Sian. Vilket fint namn du har. Jag heter Sonja. Kan du säga Sonja? Sonja. Ja. Men var kommer du ifrån då? Kurdistan. Ända från Kurdistan. Tycker du om karameller? Ta. Hej! Hej. Vem är du? Heter Rian. Var kommer hon ifrån? Det är en familj från Kurdistan som har flyttat hit. Är du ledig idag? Nej, jag var hemma och ätit lunch. Jaha. Nu ska jag gå tillbaka och jobba. Hej då. Ja, hej. Hej. Ba, ba,
मुझको नगरी बरपोला daya datte kirawa menilai tunanawa. Är det fortfarande ingen som vill le? Oj då, Mona Lisa. Älskling. Det är bådas beslut att vi ska flytta. Åk nu då. Men jag får ett mycket bättre jobb ju. Ja men kör då. Ja. Men låt henne prata. Vad är det, gumman? Jag är kissnödig. Vad fan har du druckit för något? Saft. Du behöver inte låta så arg. Ja men det rinner ju rakt igenom den här jämt. Så fort hon dricker 2 droppar ska hon ut och pissa. Hon måste ha blåskatarr. Nu får du stanna bilen. Ja, jag ska stanna. Eller vi hittar någon parkering först. Ja, men ungen måste kissa. Stanna bilen. Jag kan inte stanna på E4. Stanna bilen här. Det är olagligt att stanna på E4, fattar du? Struntar jag i. Stanna bilen, Moa måste kissa. Ja, jag ska stanna. Kasta på pappa nu. Och mera.
gumma? Vad är du sur för? Jag vill ha mitt rum klart. Det vill jag också ha. Det är nästan klart. Så säger du alltid. Det är faktiskt nästan klart. Det ska bara gå en enda vända till. Sen har jag bärt upp alla dina grejer. Sen lovar jag att jag ska börja med ditt rum. Det ska bli klart först. Blir det bra då? Få se ett leende då. Pappas hjälp. Kommer hit! Ja! Jag kan inte vara på 1000 ställen samtidigt heller. Var ska jag börja? Ska jag börja med Moas rum? Eller köket? Du kanske ska börja med sängen istället. Jag tycker du kan gå och köpa lite mat istället. Ja, men efter maten. Stick! چاودێتی وەچە دابشکردن و جیابوونەوە ناوچوان نەنووسراوە نیشتیمانە پارچە پارچەکراوە خێزانە هەریەکی بۆ لایەک من و تۆش تەمەنی مناڵیمان بێتکەوە بەسەر ڕێگایەکی دوور و درێژمان بێکەوە بڕین گەلێ برادەری وەک شێرکۆ و سیامەند و کاڕۆخمان جێهێشت ئێستاش دەبێت پێ بڵێن بە ئومێدی دیدار Param pam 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 param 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 pam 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 param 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 pam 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 parari la rai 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 la rai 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 pam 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 param Baba, Hej! Får jag bjuda dig på en kaffe? Är inte
idag. Jag är trött idag. Jag har jobbat hela dagen. Kan man bara några minuter? Hans, nu måste du lyssna. Jag orkar inte. En annan gång kanske. Kan man några minuter bara? En annan gång, Hans. Ja, okej, en annan gång. Okej. Hej. Hej. Verdammt. Jörgen, vill du käka idag? Hiva, vill du käka idag? Det blir nog inte näka då, Laura. Jag måste. هاي استيجي خوش بالمشكلة ولا يخواني فكان ساعات بالرياض شاخي شي برز ديت برتا وش بيبكي تاودي صالنا مديني بروسرو تا اگيت سريستري لبي هلاكي تينوتا يتوزي او خويتوا داني شي شويه باي لقيت مشاكل ربنا بردك كنا دارا الهاكوا وريشي رشو دو بيارو توزي شكر توزي شا موقر مولك راولة تنشيك وآخر راولة البنايك توزاني شي أقريش بوا كيتوا شايف ليني دو شاي خستي شاك أسريك آخويتوا كده يجي باش بوشيشي لا يعود عليك وخيشيكي أبيني دبردمت صوت سورة بلالة سورية نيركز يا رني أسمان وأهم تيكالوا لملا باع دني زنمولي برخة تمشى برخة كان كيبني رجكيان بستوى لا يشكوا أبيني حاسبي كوا يافرك فرشي بالي أنا همو يهون جوي كان بوكو هين براكن ديما أنا لبردم دمنا لجوتا يا دايما نجيان بيها هذا وخانا وتستمد اليوم تستمد بلان اي تعالي هنا وشا ولا بلان ولا لاني شفتكم قولوا بوا قرص ماشي ويدافني قلمة أقدر نستك ناس شو كتب لدري باخد بالك بايك يعني قاعد استشهد لقوك كيف براتريتم فيها كردوا أظن نرتشيا نعم نعم موا ما يلك في مو جامسي خو معنا اها ايت تشكر جاريكيو أظن بينيوا كم جن سونيا شي وشانيا وكو جاران أقرم فيتني أمنا نقول يامي أي سباس كرد سويدي أي شو تك أفهم كذا بچه کیش خونو آنجا کیکیشی کردو وردن شوری لای بابا با جزی کیکیشی بیامه جارش دو قابش نهنی Förklara för mig någonting. Hur har du hamnat i Ljusne? Ja, du hamnar. Men världens ände. Du åkte bil. Ja, vadå åkte bil? Ja, men hur bosätter man sig i Ljusne då?
Jag hittade lägenhet där. Ja, men här då? Ja, här hittade jag ingen. Jo då. Hade du försökt lite så? Nej, jag försökte men det fanns ingen sådan. Vi ska ut imorgon kväll, väl? Säger de det då? Imorgon? Ja. Var ska vi? Bakfickan. Det blir 7 om du följer med. Jag vet inte. Antti! Kom och ät! Maten är färdig. Är du hungrig? Ja, det är jag. Vad bra. Jag har bakat färska piroger idag. Såna där riktiga. De är alldeles varma. Varsågod. Ha 2 på en gång. Köttbullar också. Idag har jag haft så ont i mitt ben. Jag vet inte vad det är. Och hjärtat också har känts idag. Kanske skulle gå till doktorn. Hjälper det. De gör ingenting. Han är gammal. Nej, jag tror att det är för att det är så kallt ute igen. Det blir bättre bara det blir sommar. Ta lite till du. Du jobbar ju så mycket så du måste äta mycket mat. Jag äter ju. Tänk. Jag tror att jag blir mycket bättre när det blir sommar. För den här kalla luften är inte bra åt mitt hjärta. Tänk vad jag längtar. Åh, det ska bli så skönt. Kommer du ihåg förra sommaren när vi for ut i skogen och du hade bilen och for ut hela dagen var vi borta. Och du fiskade i den där sjön. Du fick flera gäddor där också. Stora fina gäddor. Åh, vad jag längtar. Jag får hoppas att det blir bättre med knä och ben. Ät mera. Antti, ta en till köttbulle. Ja, jag äter ju. Jag vill inget barn längre. Jo, du är mitt barn. Ja, barn är jag, men jag är inte 5 år. Fråga, Frau Sonja. Men Hans, jag är trött. Några minuter. Hans, jag har inte tid. Några minuter bara. Jag är upptagen. Ja, okej. Men jag tar en kopp. Ja. För din skull. Ja. Okej. Det var okej.
att du tar hand om Moa åt mig, Gulala? Ja, jag tänkte överraska Stig. Okej. Hej då! Varför kommer han inte? Ja, att de vann ju otroligt. De har inte vunnit på 30 år. Jävel. Fan. Leif, hjälp mig med skorna. Om till då. Åh, tack. Trygg. Ja, det ska gå, ja. Och Lennart, hjälp mig med jackan. Jag tar jackan, ja. Tänk att man kan bli så full när man går på ishockey, ja. Va? Ja, det är skamligt. Ja. Nu går vi in och sätter oss, Leif. Ja, kom igen. Ska jag ta på TV:n? Men här kan du väl inte gå alla fall? Ja, du ser vad fan som är på. Jag förstår det. Det är bra man inte råkar. Sluta tjafsa. Här borde man ha massa svartstandare. Ja. Släpp mig. Vad stod det någonting ju? Nej. Nej. Vad är det som sitter där ute de jävla typerna? Typer. Jag menar kamrater. Typer. Det är något skitsnack. Jag jobbar 8 timmar. Dag ut och dag in. Va? Har inte jag rätt att få ta med mig några kamrater hem då? Det är 4 gånger i veckan. 2. Det var 4:e gången. Jag har stått hela dagen. Jag har städat. Jag har lagat mat. Jag har gjort mig fint för dig, Stig. Och så kommer du. Du kan väl åtminstone ringa först. Hur ska jag kunna ringa? Jag hann ju inte. Du åkte på hockeydräkt. Va? Jag vill att du ska ringa så Moa och jag kan gå ut härifrån. Ja, men det vill bara gå det. Stick! Jag tror inte att se det.
Förlåt älskling. Jag menar inte det där. Gå ut härifrån. Förlåt älskling. Kan du förlåta mig? Kan vi i alla fall prata med mig? Säg någonting. Hallå? Vill du prata med mig? Ja, skynda dig ut så någon att prata med. Ja, välkommen då. Du har ju faktiskt jobbat 8 timmar flera veckor i sträck. Jag vet. Har man inte lätt att ta hem sina kompisar en enda gång då? Om det var 4:e gången den här veckan. Du kan väl tänka lite på Moa och mig i alla fall. Jag ska inte ta hem dem någon mer gång. Är du nöjd då? Mm. Om du lovar. Ja, jag lovar. Дай пошелестен. Твоя слава вапрси, камерали аутхват. Diwaja. Duriutan yai okyan negrumu rafu sai terusnudana. Yadgari khoshavistan shneka andishani hamisha la'alisa. Wajgar ta'awamwanichi duru teshi kuzaranau shawmiya khawbahede shiwawa nabinam kaman botia yantia bofde. Kami awak mana ke ini kita jual bu. Walau temnya gambar hazaran penawar dekat kasih hari baru terjadi. Bawa wajah. Waktu kenadan son istiman jenis wahash nadan son gayo. Au zabazo sakanishen machishakan ko. Yeguman ewash lahaman jawadashi. Lakota ida hatta naskawai kulum kota ida laum bogulalau dawash kanishan ka. Itu khoshi. Kommer sent idag. Vart ska du då? Ja, jag ska gå ut. Jag har träffat en tjej. En tjej.
Vad då för en tjej? Jag har inte sett någon tjej med dig. Nej. Men du ska få se henne. Ja, jag vill se henne vad det är för någonting. Hon heter Mona. Jag tycker väldigt mycket om henne. Mona? Ja. Och du tycker om henne. Varför har inte jag fått sett den där Mona? Vem är det? Du ska få träffa henne. Ska få? Jag tänker flytta hem till henne. Ska du flytta? Ja. Ska du flytta ifrån mig? Jag då? Ska jag vara alldeles ensam än jag då? Mamma, jag kommer hälsa på dig varje dag. Kommer och hälsa på? Jag inte ens vet vem den där Mona är. Varför har du inte varit hem med henne hit då? Och varför kan inte den där Mona, hon kunde väl flytta hit till oss istället? Men det går inte, mamma. Jag kommer hälsa på dig varje dag. Mamma, du förstår att du måste få ha ett eget liv. Ett eget liv? Du gör som det är bäst för dig. Flyttar du till henne. Verkligen också. Jag förstår inte vad han vill med i den här disken. Varenda gång jag kommer hem eller när jag går, ja, då står han där ute. Alltid. Vad vill han egentligen? Han är som ett plåster efter mig. Fast egentligen han ser ju bra ut. Men han dricker som en svamp. Jag förstår ingenting. Sandra Landin. Hej. Ja, det var roligt. Jo, men det är som vanligt. Det är lite ensamt nu då. Sen jag fick lämna hunden på djursjukhuset. Han var tvungen att bli död så det. Han var så gammal också. Hur är det med er då? Jaha. Ja. Hur blir det till jul då? Jaha. Så ni kommer inte hem hit då inte? Ni kommer att vara hos dina svärföräldrar då? Ja. Nej. Nej, jag har ingenting emot det. Det har jag aldrig haft någon gång. Men jag tänkte att du har ju också en mamma som du skulle kunna hälsa på. Och det skulle vara så roligt.
Nej, men jag har ju alltid... Jag tycker att det... Ja visst, men det är ju så här att när jag var med din pappa då... Han hade bara tid för sin flaska, det vet du ju. Nu är det ju du då som bara har tid för din fru. Och så hennes familj då, förstås. Ja. Nej, jag klarar mig nog. Jag har ju klarat mig ända sedan vi skilde oss då. Jag var inte ledsen för det. Nej då, det går säkert bra. Men du, hur är det med Lillan då? Ja, hon blir stor, ja. Växer. Du kan väl krama om henne så mycket från mig. Och så hälsar din fru också då. Får jag önska en trevlig helg också då? Ja, tack för det var. Hej då. Moa, vill du följa med och åka skidor idag? Vill du det? Ja. Men du måste vara snäll då. Ja. Hela dagen. Ja. Ja. Oj, vilka fina kakor. Har du bakat? Ska vi tala om för pappa vem som har bakat dem? Jag! Har du bakat kakorna? Ja, det ser jag ju nu. Så här fina kakor kan inte mamma baka, eller hur? Passa dig. Skål!